Det är måndag den 30 september och vi ska dyka ner i ESG, Kinas stimulanser, AI och så blir det ett blankningscase. Välkommen, det här är Börslunch. Fantastiskt, härligt att vara här igen, härligt att läsa måndag i almanackan och härligt att ha Alexander Gullnäs från Handelsbanken Fonder och Pontus Dackmo från proteinfonder, Eller protean... Snyggt! Det, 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 du gjorde det. Du, det skönt. Vi ska prata mycket Kinas stimulanser, men det som är så spännande idag är ju att när Kina går framåt så går Europa bakåt. Stalantis är visserligen amerikanskt, men jag tänker väldigt mycket på det som Fiat, Fiat Chrysler och allt möjligt annat, Peugeot, Opel och så vidare. Vad är en prognoserna Prognosen sänks för hela året? Eh, några korta tankar där. Ja, det har varit mycket vinstvarningar i bilsektorn, framförallt i, i Västeuropa på slutet och USA. Eh, inte lika mycket i Kina. Eh, Stellantis vinstvarning var ganska hårig. De gick ifrån att guida för ett positivt kassaflöde till minus 5 till 10 miljarder euro. Så det är ganska stora siffror här. Eh, så det, det är tufft för eh, västerländsk bilindustri nu. Du är ju ränteförvaltare, inte aktieförvaltare, men det här påverkar oss alla. Några tankar? Ja, men det är väl ett tecken på svagheten vi har i europeisk konjunktur och framförallt sällanköpsvaror, bilar och så vidare och även någon in i Kina. Kina levererar billiga batterier in i Europa. Och någonstans så Vi har ju biltillverkare som vill göra en omställning till mer EV. Det, det har inte setts i försäljningen. Försäljningen har ju minskat för, för EV. Så det, det är väl ett tecken på svaghet i europeisk konjunktur, skulle jag säga. Autoliv var upp i fredags på stimulanser som vi ska prata om snart, ner väldigt mycket på det här. Ja, det var ju upp kraftigt i fredags, den var upp 6,5 procent um, och idag är den ner nästan lika mycket. Men um, det är lite intressant, för det finns ett argument att man ska köpa Autoliv, för de har en betydande del av sin försäljning till Kina. Men om man lägger Autolivs Kina exponering som är ungefär 10 procent av gruppen, den är dessutom till lägre marginal än de andra delarna. Um, så är den lika stor som ungefär Stellantis isolerat är. Så hur man än vänder och vrider på det så är det svårt att säga att Kinas stimulanser är positiva för Autoliv. Tyvärr, för Autoliv är ett väldigt fint svenskt bolag som är väldigt framgångsrikt i sin nisch. Men... Stimulanserna är väl positiva, men er, Europas härdsmälta i industrin är mer negativ. Korrekt. <här> Bara så att jag är med. Ja. Några andra, har vi några andra? Ja, men jag tänker allmänt, eh, största stimulanspaketet sedan covid. Mm. Vill, du, vill du utveckla lite mer kring alltihopa? Ja, men det som kanske skiljer sig den här gången gentemot de små punktinsatser vi har fått tidigare, det är väl att nu ska om man, säger de i alla fall, emittera ungefär 2 triljoner yuan, det är ungefär 285 miljarder dollar. Och i speciala statsbond, så det här ska då gå, 50 procent av det här ska gå till att stimulera låg och medelinkomstfamiljer. Så den här gången så har du fått fiskal stimulans i Kina. Det är inte bara likviditet. Sen har det ju kommit bara en rad av olika stimulanser förra veckan och det handlar mycket om dels att stötta börsen. Du sänker reservkrav för bankerna vilket injicerar likviditet i ekonomin. Och och sänker bolåneräntor med 50 punkter. Så att, men det mest spännande, förutom då fiskala stimulanser, det är ändå att eh, politbyråmötet förra veckan, de eh, har nu som mål att eh, stävja nedgången på fastighetspriserna i, i Kina och eh, även försöka stabilisera dem. Så det här är lite av en game changer. Sen är frågan huruvida det är långvarigt eller kortsiktigt. För jag har ju sett tidigare att det har varit väldigt Korta positiva impulser på kinesiska tillgångspriser vid såna här stödpaket. Men det här är större och det här är annorlunda. Det är drygt 3–4 av BNP om man tar med hela paketen. Så det, så det är ett stort paket. så är Det, Verkligen. Ja, det, det jag tänker bara är, kommer sparandet gå till börsen till exempel? Eller kommer det gå till en tredje bostad? Nej, det, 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 det... Eller en på. ny bil. Ja. Ja. Det med frågan. Alltså det är man måste följa det är att konsumenterna har varit svaga i Kina. Ja. Och en del är ju för att de har haft en väldigt hög andel av deras sparande. Eller en stor del har varit fastighetsmarknaden. Och den har ju haft det väldigt, väldigt tufft sen covid. Och det här är ju för att någonstans försöka stävja den här negativa förmögenhetseffekten som vi har sett i Kina. Och det kommer fortfarande upp unga som ska köpa fastigheter. Och vi fick en nyhet här igår kväll att både Shanghai, Shenzhen och Guangzhou de lättar på kraven för fastighetsköp, både insatskrav men även huruvida du kan köpa en andra eller tredje bostad. Så att jag tror att eh du kommer fortsätta ha en hög sparkvot i Kina. Du kommer fortsätta spara i fastigheter. Men sen så försöker de ju även stimulera börsen genom att ja, dels ska de väl göra någon typ av sovereign Wealth Fund och även någon stabiliseringsfond. så att, eh, Huruvida de kommer spara mer i börsen eller fastigheter, det vet jag inte. Men, men det är i alla fall något sätt att försöka stävja den här negativa förmögenhetseffekten i Kina. Vad händer om man jobbar på Löv, varsågod. Nej, Varsågod. Jag, jag, jag tycker jag har varit till sidan några gånger och det, det, vissa saker är lätt att imponeras av och vissa saker är lätta att vara mer skeptisk till. Um, jag lyssnade på som Möregårdh i morse på radion som berättade liksom att han, han, när han spelar mot de kinesiska spelarna så märker han att han, säger att han märker att de spelar robotlikt. De har ju liksom odlats fram för att spela pingis sedan de var tre, fyra år. Liksom. De tar de mest optimala kandidaterna och så får de spela pingis dygnet runt i princip sen, tills de blir liksom världsmästare. Eh, lite samma sak känner jag kring de här stimulanserna i Kina. Det är så här Eh, lite som att kissa på en majbrasa. Det, det, liksom, det händer ingenting direkt. Eh, det blir lite varmt. Fast det är ganska stora mängder vatten. Det är ganska stora mängder vatten men de har ju såna enorma strukturella problem mm. i Kina. Du har en demografi, du har en, en förädlingskvot i ekonomin som liksom inte och, och du har i princip hela världen emot dig. västvärlden. alla fall västvärlden, Och du exporterar eh, deflation som är många... Fler och fler som ses som ett stort problem. Så att Jag tror att det är möjligt att det här är en enorm stimulanspaket och att det skapar en viss optimism i statistik och annat och börser och hit och dit. Men på medellång till längre sikt så är det något annat som krävs än Ä Än det här vattnet? Där håller jag helt med. Alltså strukturellt har det ju, du ju USA-Kina relationen, alltså det geopolitiska som fortfarande, jag vet inte, om Trump vinner blir det nog snarare sämre. Men sen har du ju, som du nämner, det är demografin. Vi vet ju hur många, 90-talet när Japan och fastighetsbubblan där kraschade, hur många program det inte kom, men du kom aldrig ur den här låg inflation och låg tillväxtspiralen. Så att någonstans så, kortsiktigt så kan det här stötta konjunkturen in i 25 och tillgångsprisen, men sen strukturellt Ja, men de har ju enorma problem. Nu, jag skulle nästan säga att den geopolitiska situationen måste förändras, för de har ju ställt sig på fel sida i, i Ryssland-Ukraina-invasionen också. Så att det behöver ske förändringar. M mycket ja. kina bäst Vi får se om det här blir ett whatever it takes moment eller inte. Nästa fråga är ESG-frågan. Den appliceras lite på Kina, för att det känns som att många förvaltare undviker Kina sen Rysslands invasion av Ukraina. Stämmer det? Har du något intryck där att man är mer restriktiv med att investera i Kina generellt? Ja, utifrån räntemarknaden. Jag hade ju, har själv en tillväxtmarknadsobligationsfond och vi sålde av allt kinesisk exponering efter ryska invasionen. och du såg tydligt i fondflöden från internationella investerare att under 2022–2023 så var det väldigt negativa flöden. Det var det här China Bond Connect att alla skulle investera i Kina, men det blev, gick bakut efter det här. Då, så att man utflöden. Vi får se om det byts till inflöde nu. Då. Jag sitter här med ESG-hataren. Nej, nej, nej. nej, jag ska inte blanda mig som någon ESG-hatare. Det är snarare så att jag har en, en, en reflektion över en viss frustration i den här branschen. Utveckla. Eh, sista tiden har vi haft en del diskussioner med olika distributörer och spartorg och tjänstepensionsleverantörer och så vidare. Som det finns då en viss efterfrågan möjligen på, på någon av våra fonder. Och då eh, visar det sig snabbt att det, det är inte är aktuellt då, att ta in oss på de här plattformarna för att vi är inte artikel 8, då vill säga vi främjar inte hållbarhet. Och eh, Pratar man då mellan skål och vägg med de här eh, företrädarna för olika distributörer och även prakt alltså, de som jobbar med att förvalta de här portföljerna så är det en överväldigande majoritet, säkert inte alla, eh, som tycker att det är ganska nonsens hur det utövas och hur det begränsar ens investeringsmöjligheter. Och att eh, effekten av att investera i en fond som säger sig främja hållbarhet, eh, den är till an. Och det, är, um, det är lite fascinerande att 96 av alla fonder i Sverige idag är artikel 8, alltså de främjar hållbarhet. så att Du som sparare som känner så här, ja, men jag investerar i en hållbar fond, ja, du har, ingen, du har i princip inga andra alternativ. Och, um, du får då inte exponering, även om vissa fonder nu sedan Rysslands anfallskrig mot Ukraina har ändrat sig och tillåter investeringar i Saab till exempel. så kan du Det är ingen svensk institution som äger Swedish Match. Det är ingen svensk institution som äger Revolution Gaming och så vidare. Jag tänker att när man säljs på eller vill investera hållbart så får man den här varma, mjuka känslan i magen att jag gör någonting positivt. Mm, som när jag källsorterar. Ja. som när du källsorterar. Jag gör någonting positivt. Och Det kanske då det hindrar dig från att göra någonting ytterligare. Någonting som faktiskt får en positiv konsekvens för de frågor som du brinner för. Så jag tycker att Det är en tystnadskultur i den här branschen där ingen egentligen vill prata om kritik mot den här modellen. Uh, och Det frustrerar mig en smula. Jag tycker ju att vill du göra skillnad med dina investeringar för att lösa de här problemen, då måste du acceptera att du har andra mål än finansiella. Du mäter framgång på ett annat vis. Men Pontus, då tänker du att det liksom ligger mer på den som investerar snarare än, än på, på fondplacerarna? Det vill säga på invest ja. Nej, jag tycker att det, är en sån, det, det finns en sån liksom outtalad samsyn i branschen att man ska främja hållbarhet. Men ingen verkar riktigt på det klara med vad det exakt är man ska främja. för någonting. Eh, till exempel då, så, ja, men, eh, elektrifiering av bilflottan, det, det är jättebra. Men om världens största eh, bilföretag som tillverkar eh, elbilar... Eh, eh, nummer ett råkar ju vara kinesiskt, då, BYD. och Nummer två, Tesla, drivs ju av en galen panna som har allehanda governance-problem i sitt bolag. Så G och E står ju i konflikt med varandra här så det bara sjunger om det. Det är inte en lätt grej det här. Och, och Man har tagit en genväg och säga att artikel 8 löser allting. Då. Och jag, Bara ren intellektuell hedlighet hindrar mig från att marknadsföringsbranda våra fonder som att vi främjar hållbarhet. Men det betyder ju inte att vi inte gör den analysen också, där det har betydelse för bolagen och där det har betydelse för, för världen. Alltså jag äger inte eh, Equinor, gamla Statoil i Norge. Men det gör jag inte för att de pumpar upp olja. Vi använder olja. Jag har en bensinbil. Eh, utan jag gör det för att de plöjer ner vansinniga mängder pengar i icke-ekonomiska gröna projekt som du nu måste lägga ner ett efter ett. Jag vill... Jag vill ja, alltså, rationell ESG, jag vill, Tack. Ja, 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 Med den efterlysningen, Alexander. I krediternas värld, som du exponerar mot så har jag ändå intrycket av att det här funkar ganska bra. Det finns rätt bra... Ja, men det, det, I kreditmarknaden så ringfönstrar du för första kapitalet om du har gröna eller sociala obligationer. så Du, du, har någonstans du vet vart investeringen går. till. Och om man tittar på en grön obligation kontra en icke-grön obligation så kanske du har en premie, det vill säga lägre spread på den gröna på ett antal punkter. Så det är det du ger bort i avkastning. Men sen har det gjort studier under framförallt pandemin men även under ryska invasionen där det visade sig att de här inte sålde av lika kraftigt. Och det är ju ett vi vet i Europa, där finns det en enorm pool med hållbart kapital så att det, det finns en större efterfrågan på de gröna obligationerna. Och sen också, det kanske inte är det första du säljer i en cell -off. Du kanske har andra likviditetsobligationer som du säljer för så att någonstans där har det visat sig att riskjusterat kan det ge till och med kanske lite bättre avkastning. Men det är bara en spaning just kring gröna obligationer kontra icke-gröna. tycker det är Bra spanat av båda. Vilken är nästa punkt? Eller? Jag tänker att eh, Fed kanske. Vi skulle kunna prata NFP, fredag. Mm. Yes, arbetsmarknadssiffror. Ja, vad vill vi se, vad vill vi inte se? Det är väldigt brett spann på prognoserna här inför fredag. Jag tror jag kollade på Bloomberg här i morse, var mellan 5 000 och 190 000 i NFP. Jag kan väl först och främst säga att jag som ränteförvaltare alltid lite mer pessimistisk än kanske aktiesidan. Men vi är lite oroliga, jag och mina kollegor, just inför svaghets... Vi tycker vi ser svaghetstecken på amerikansk arbetsmarknad. Det kanske inte syns här och nu i NFP. Yeah. Tittar du på ledande indikatorer såsom NFIB, anställningsplaner. Jag tror jag har en graf på det. Där man ser att små och medelstora bolag i USA, de har inte tanke att anställa särskilt kraftigt framöver. Tittar man på korrelation mot arbetslösheten i USA så visar det på en arbetslöshet på 5,5 procent om åtta månader om man tittar på traditionella lead lags. Men det finns massa indikatorer, till exempel Part time employment, alltså visstidsanställda, där faller det. Tittar du på övertidstimmar, det faller också. Så kan du man... ta oss igenom graferna? Om vi backar tillbaka till den förra så har det några intressanta staplar med tesen att när det vänder så vänder det väldigt då snabbt. Då vänder det väldigt snabbt. Det är det. Arbetsmarknadsdata, det brukar vara laggande data. Så att man kan kanske inte titta på NFP, NFP som signalen att det ska leda dig någonstans. Utan då måste man bryta ner andra typer av arbetsmarknadsdata i USA. Men den här grafen, det är en studie på median-NFP alltså arbetsmarknadssiffrorna i USA sedan 1945. Och så tittar man på recessioner och det var 12 eller 13 till antalet här. Och då ser man ju att nollan här det indikerar när amerikanska myndigheten säger att nu startade recessionen. Och då ser man att innan recessionen startar så är det ändå rätt hyggliga arbetsmarknadssiffror i USA. Sen vänder det väldigt, väldigt snabbt. Och det är här jag menar att de här siffrorna är inte ledande utan de är snarare laggande. Men då när vi försöker bryta ner all möjlig data på amerikansk arbetsmarknad så, så ser vi en försämring. Och vi ser, vi ser ingen dramatisk försämring. Det är inte det vi säger utan det är väl en, en svaghet upp mot 5-5,5 procent. Men det intressanta här det är att ekonomerna och konsensus, arbetsmarknadsdata har överraskat negativt men ekonomerna har inte skruvat upp arbetslöshetsprognoserna. Så just nu är det någon soft landing som alla, som är konsensus bland ekonomer ekonomer. Vi tycker att datan pekar åt en, en försvagning som är sämre än konsensus, helt enkelt. Mm. Vad säger du om det, Pontus? Lite mysigt, bassigt, tycker jag. Ja, ja, det där, ja, det där det är för svårt för mig. Jag håller med till aktier. <laughs> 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 vi går vidare. från, är Väldigt intressant. tycker jag. När det vänder, vänder det ner snabbare. Och vi kanske är lite för positiva. Eh, vi ska gå vidare till AI som en driver. Vi fick faktiskt en Open AI-nyhet i flödet idag. Eh, New York Times skriver att eh, Chat ägare OpenAI går mot en förlust på 5 miljarder dollar i år. Det är kanske inte så överraskande det är ett nytt projekt. Men du tror att också svenska börsbolag kan påverkas av AI-boomen? Det är lite intressant att fundera kring, kring det här. Liksom, och vad, vad blir de... Det är många som spekulerar och tävlar i att vara mest optimistiska över hur, hur AI kan, kan hjälpa bolag och vem som ska tjäna pengar och så vidare. Men det finns ju också, så fort det kommer en så här disruptiv teknologi så finns det också rimligen förlorare på det här. Um, så efter att ha funderat en stund, så är en av de sektorer som har gått absolut bäst de sista 10-15 åren, det är de här mjukvarubolagen som brukar kallas för SAS-bolag, alltså Software-as-a-service. De säljer ju då Olika typer av mjukvaror, mjukvaror till företag som hjälper till att förenkla eh, dataanalys och hålla koll på sina dataflöden och så vidare. Eh, och de gör det med, med en eh, vad heter det på svenska? Abonnentmodell. Renoverationsmodell. Renovation. Eh, och så finns det då en, en underkategori av de här SaaS-bolagen som har blivit extra älskade. Och det är de som gör något som kallas för Vertical Market Software. Det vill säga, de gör något som är väldigt nischat. Och varför det är extra attraktivt, det är ju då att har du en nisch eh, där du är dominant så kan du ta ut dels ett högre pris och du kan Eh, risken att en, en kund byter till ett konkurrerande system är oftast lägre, än för du är så pass dominant. Då. Och, eh, när man tittar då på vad AI kan göra, och vi har ett exempel då som kanske eventuellt var lite mer marknadsföring än faktisk effekt när vi Klarna annonserade här om veckan att de sparkar ut Salesforce. Eh, Salesforce är ett jättestort börsnoterat amerikanskt CRM-företag eh, som är precis en sån här eh, market software business, SaaS business. Då ser vi att det finns en risk här att switching costs går ner. Du vill kanske ha en mer skräddarsydd lösning för ditt företag. Du kanske vill ha analyser och automatisering av realtidsdata. Du kanske vill ha beslutsstöd och så vidare. Någonting som AI, då, som är väldigt duktig på att skriva kod och väldigt duktig på att analysera data, skulle kunna ha en impact på. Så det blir liksom risker både på prissättning och marginaler och tillväxt och så vidare. Och, så vidare. och då bara slog det mig häromdagen att vi har ju faktiskt ett sådant eh, bolag i Stockholm och det är Vitec. Vitec har ju varit en framgångssaga eh, från min hemstad Umeå under jättemånga år och det, eh, det är ju en förvärvsmaskin inom vertikal mjukvara. Eh, och det här har du precis det här. Höga priser, höga switching costs det känns som att det här AI-spåret är en risk som inte riktigt är beaktad i, i Vitec. Eh, jag gick igenom deras eh, konferenssamtal de sista tre åren och AI har inte nämnts en gång, vilket jag tyckte var lite spännande. För nu har du tittar på Eh, Salesforce flerande, alltså, du tittar fortsätta. på Salesforce och de här Constellation Software som ofta beskrivs som en, en nära peer till, till Vitec. Det, det, det är liksom ett övergripande tema som, som kommer tillbaka hela tiden. och De har en strategi och de, de får kritiska frågor. och så vidare Men inte i Vitec, eh, än så länge. Och plus då att mm. Men Är det Vitecs fel, eller är det inte analytikerkårens fel? Jag tror att det bara är en analytiker. som, Jag tror inte det är så många analytiker som täcker Vitec. Carnegie um, täcker, vet jag. Ja, Nordea gör det väl också. Ja, hur som helst. Um, plus då, att i Vitecs fall så finns det lite sådana där frågetecken. Vi kan kolla på graf här. Till exempel. Ja, det har varit lite ja. sidledes de sista tre åren, men det beror nog snarare på att det var så otroligt starkt eh, innan dess, i många år dessutom. Um, ja, den, har, den har ju utvecklats fantastiskt över, över tid ja, ja, de senaste fem åren. Det, det är en jättefin affärsmodell, eh, duktig ledning och så vidare. Men skärskådar man bolaget eh, lite som Om man anstränger sig för att vara objektiv eh, så finns det lite frågetecken. De har till exempel ändrat definitionen på vad organisk tillväxt är åtta gånger sedan 2016. Mm. Okej, okay. lite hattigt där, kan man tycka. De har en definition på vad återkommande intäkter är, ARR. Det är ju då en, ett nyckeltal som investerare fokuserar mycket på i den här typen av business. Eh, de har en definition som, är i, som inte riktigt är branschstandard, vilket också är sådär... Ah, Okej. Okay. Eh, det senaste förvärvet de gjorde, eh, Bid theater, det är eh, aktivt inom Programmatic ads. Det, det är Inte ens med lite god vilja skulle du kunna kalla det för Vertical market software. Mm. Plus att de har ganska svagt kassaflöde eh, som bolag och den är dyr, därför är den då också dyr som attan om du tittar på kassaflödesmultiplar. Det har ju varit en småbolag starling också. Ja, ja gud ja. Ja. Eh, och De har ganska svag organisk tillväxt i de befintliga bolagen så de, de behöver ju förvärva för att driva tillväxten. och Det är därför investerarna gillar det här. På grund av det svaga eh, kassaflödet de har de haft en ganska stretchad balansräkning. Då. Mm. Så nu gjorde de ju en ny emission på en miljard eh, för en dryg vecka sen eh, för att kunna göra ytterligare förvärv. Det verkar investerare vara var villiga att, att ställa upp på. Så det kommer säkert lite förvärv här framöver vilket kan driva kursen uppåt eller inte. Jag vet inte. Tycker du att de förvärvar för dyrt? Nej, inte nödvändigtvis. De är ju själva så pass dyra så att även om de förvärvar dyrt så länge det är lite mindre dyrt än deras egen multipel så. så blir det liksom en positiv effekt mm. på earnings per share vilket är det investerare äger aktien för. Och det är så compounders fungerar. Um, och det är också så här, AI skulle ju kunna vara en möjlighet för vitech. De skulle kunna använda det här investera i det här. Men det finns det inga tecken på, för att återgå till noll mentions de sista tre åren på konferenssamtalen. Så det är en potentiellt mycket negativ faktor. Man omfamnar den inte, hotas av den på lite sikt och gör för lite. Ja, men jag tycker att det pratas för lite om det, helt enkelt. Väldigt intressant, tycker jag. Det är ändå 21 miljarder i marknadsvärde. Värt att undersöka mera. Då. Eh, vi ska gå vidare och runda av väldigt skyndsamt. För vi har dragit över tiden. Riksbankens styrande har vi idag en sista bild på. AB Sverige mår lite bättre än vad vi kanske tror. Eh, vi har ju pratat mycket om räddningspaket och vinstvarningar och allting. Yes. Äh, men, eh, vi var ju räntekänsligast på uppgången och hade väldigt tufft. Tuffast i eurozonen eller i Europa egentligen under 2023 om man tittar på BNP. Men vi är också lika räntekänsliga på nedsidan så det är klart att det stöttar svensk ekonomi och konsumenten. Sen har vi på det finanspolitiken som nu, 60 miljarder i budgeten och det kommer såklart stötta konsumtionen också. Så vi är mer positiva på Sverige eh, än vad vi kanske var på USA och deras arbetsmarknad. Vi tror att arbetslösheten nu har pikat i Sverige och att det kommer bli bättre. Eh, och därför tycker vi kanske att det är lite mycket prisat i räntesänkningar på Riksbanken i dagsläget. Nu när jag tittade i morse på Riba-kontrakt så var det väl 1,55 man prisar. Det är klart vi måste ha någon typ av sannolikhet för att vi ska tillbaka till någon lågräntemiljö och ha, kanske inte deflation, men väldigt, väldigt låg inflation. Så det är väl förståeligt. Men, men just nu så, så tycker vi det är för mycket prisat på Riksbanken. Vi är väl snarare runt 2 till 2,25 där vi tror de kommer stanna. Eh, med det sagt, så, med tanke på vår bild på USA, så vill vi kanske inte sälja räntor här utan man tar en spread istället. Man kanske köper amerikanska räntor och säljer svenska emot eller något liknande. Eh, för det har ju en korrelation med amerikanska räntor. Det är ju ledstjärnan på, på räntemarknaden. Jätteintressant. Vill du avsluta med en räntereflektion? Det är ingenting för dig, va? AI ja, är jag... ah, inte någonting för Det är en analog <laughs> räntemarknad. <så. laughs> ja, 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 ja. Räntor tycker jag är svårt. <laughs> innan programmet tryckligen bett att få bli und... skonad <laughs> från räntesnacket. Hörni, Pontus Dackemo bredvid mig och Alexander Gullnäs och Kelle Och jag säger tack för oss. Vi är tillbaka igen imorgon. Då blir det faktiskt kreditspecial med två gäster. Häng med oss då, 11.45 som vanligt. Tack och hej!